U11 är det senaste flaggskeppet från HTC och tillverkaren påstår att den här nya telefonen har en kamera som är marknadens bästa. Så nu är frågan givetvis, kan de hålla vad de lovar? Presenteras i samarbete med Huawei. Hej, Joel Oskarsson, chefredaktör på surfa.se här. Under de senaste veckorna så har vi hårt testat HTC U11. Vi har just publicerat ett fullt test av telefonen som du kan läsa på surfa.se. För att sammanfatta det här testet så kan vi dock säga det här. HTC U11 är en av Sveriges absolut bästa smartphone just nu tack vare en bra skärm, bra batteritid, bra mjukvara, bra ljud och en vattentät glasdesign. Den utmanar Samsung Galaxy S8 Plus om platsen som Sveriges bästa smartphone, men den är inte fri från problem. Om du vill läsa mer så hittar du en länk till hela testet i beskrivningen i den här videon. Men nu tillbaka till anledningen till att vi är här. Kameran på HTC U11. För det första så kan vi börja snacka lite om specifikationer. HTC U11 har en kamera som fångar 12 megapixel bilder med ett bländarvärde på f över 1,7. Kameran får hjälp av optisk bildstabilisering men får ingen hjälp av någon sekundär kamera som finns i telefoner såsom Apple iPhone 7 Plus och Huawei P10. Specifikationerna för kameran är med andra ord identiska med specifikationerna för föregångaren HTC 10 men även för konkurrenter såsom Samsung Galaxy S8. Och det borde betyda att skillnaderna också är ganska minimala i praktiken. Eller? För det första är det värt att notera att alla flaggskeppskameror på marknaden idag är oerhört bra. Vissa tar riktigt bra bilder i ljusa miljöer men är sämre i mörka miljöer. Vissa är bäst i mörka miljöer och vissa har unika funktioner såsom super slow motion inspelning, artificiell bokeh-effekt eller optisk zoom. Men under det senaste året så har det varit svårt att peka ut någon specifik smartphone-kamera som är marknadens bästa. Så även om HTC U11 har en riktigt bra kamera så går det därför inte att förvänta sig en kamera som liksom flyttar upp en hel division i jämförelse med konkurrenterna. Med det sagt så är HTC U11 en riktigt bra smartphone-kamera. Den är särskilt duktig på att vara kontinuerlig och pålitlig. Den har ett otroligt snabbt och pålitligt HDR-läge som är så bra att det lika gärna hade kunnat vara permanent aktiverat. I ljusa miljöer så erbjuder HDR-läget marknadens största och bästa dynamiska omfång. Kameran lyckas samtidigt behandla det här dynamiska omfånget på ett sätt som ger vackra och välkontrasterade bilder. Den har alltså bred täckning i både ljusa och mörka delar av bilden, men gör det utan att hela bilden blir platt eller blek. I jämförelse med Samsung Galaxy S8 så hittar HTC bättre balans när den behandlar sina bilder. Medan Samsung applicerar kraftig artificiell skärpning så återskapar HTC U11 hög detaljrikedom utan att ta till fula knep. Och HTC U11 fångar kort sagt riktigt bra bilder i ljusa miljöer. Den erbjuder ett brett dynamiskt omfång, bra färgåtergivning, bra balans i sin kontrast och hittar nästan alltid rätt i sin exponering. Det gör den till en riktigt bra kamera som dessutom är enkel och pålitlig att använda. I mörka miljöer fortsätter HTC U11 att briljera. När ljuset tryter så kan kameran använda sin relativt stora sensor, låga bländarvärde och optiska bildstabilisering för att fånga mer ljus och stabilisera sensorn när bilden fångas. Och det ger HTC U11 riktigt hög prestanda. I inomhusmiljöer som har bristande ljus så gav HTC U11 oss kontinuerligt bättre bilder än många konkurrenter. Samsung tar detaljrika bilder i mörka miljöer men plågas av extrem brusreducering. Och Apple iPhone 7 Plus har svårt att hålla bruset på en bra nivå. HTC U11 lyckas samtidigt erbjuda hög detaljrikedom med en rimlig nivå brus utan att använda hård brusreducering. I mycket mörka miljöer får dock HTC U11 lite problem. När ljuset blir alldeles för bristande så prioriterar inte HTC bildens ljusstyrka på samma sätt som exempelvis Samsung. Och det gör att HTC U11 förlorar vissa detaljer som Samsung lyckas återskapa. Så när vi zoomar in i bilden så ser vi visserligen att HTC U11 lyckas fånga de här detaljerna men att kameran inte vågar exponera upp dem på samma sätt som konkurrenterna. Så riktigt mörka miljöer är fortfarande Samsung Galaxy S8 bäst. HTC U11 är också bra på videoinspelning. Kamerans optiska bildstabiliseringssystem hjälper till i skakiga miljöer och gör det på ett bra sätt. HTC U11 har inte riktigt lika stora problem med den så kallade Jello-effekten som kan ge lite skakig video ett underligt utseende som till exempel Samsung Galaxy S8 har. Kameran har inte heller lika stora problem med så kallad rolling shutter som gör att objekt som rör sig snabbt över bilden blir lite skeva. Sony Xperia XZ Premium är ännu bättre än HTC U11 på just detta, men HTC erbjuder ändå bra prestanda. HTC har ett S uppe i rockärmen när det gäller videoinspelning, för tack vare en uppsättning av mikrofoner runt om telefonen så kan HTC U11 lokalisera ljudkällor och sen förstärka vissa ljud.
Så när videoläget är aktiverat så kan användare till exempel zooma in på en ljudkälla för att förstärka dess ljudvolym. Och effekten fungerar bra så länge ljudkällan faktiskt befinner sig rakt framför kameran och så länge andra ljudkällor inte kan studsa mot väggar i närheten. Samtidigt som HTC har uppgraderat kameran på baksidan av telefonen så har kameran på framsidan bara tagit ett litet steg faktiskt i fel riktning. HTC 10 hade en av få selfie-kameror med optisk bildstabilisering och det gjorde den till den perfekta mobilen för fotografering i mörka miljöer eller för att undvika skakig videoinspelning. HTC 11 har en frontmonterad kamera som kan ta bilder med samma kaliber som HTC 10 men utan fördelarna som den här optiska bildstabiliseringen tog med sig. Så sammanfattat nu då, HTC U11 har en pålitlig och snabb smartphone-kamera som fullständigt briljerar i ljusa miljöer, som tar riktigt bra bilder i mörka miljöer men som fortfarande har svårt att konkurrera med Samsung Galaxy S8 när just verkligen tryter. Och videoinspelningen är bra och har en unik ljudfunktion och selfie-kameran erbjuder bra prestanda utan att egentligen imponera något särskilt. Så är detta då tillräckligt för att vi ska kunna säga att HTC håller vad de lovar när de säger att detta är marknadens bästa smartphone-kamera? Ja, faktiskt. HTC U11 får med liten marginal svenska smartphone-guidens högsta kamerabetyg. Den har marknadens mest allsidiga kamera som faktiskt levererar i så gott som alla tänkbara miljöer på ett sätt som ingen konkurrent kan idag. Om du hellre vill ha en kamera med optisk zoom så kan iPhone 7 Plus vara ett bättre alternativ och för ultimat prestanda i riktigt mörka miljöer så är Galaxy S8 fortfarande bäst. Men HTC U11 tar ändå platsen som en ny ledare med marknadens bästa kamerasmartphone. Du kan se alla exempelbilder från denna videon i sin fulla upplösning och läsa hela testet av HTC U11 på surfa.se. Länk finns här i beskrivningen om du tittar på YouTube. Kom också ihåg att gilla den här videon om du gillar den. Det hjälper oss att nå ut till fler. Lämna gärna också en kommentar om du undrar något och prenumerera här på YouTube för att se fler videos från oss på surfa.se. Tack så mycket för att du tittade och vi ses snart igen. Hej då!